ledningen. Och sen jagar han där bakom. Pontus Svärd är precis bakom Svensson. Thomas Johansson. Daniel Wall från Kvarnvingarna. Första gången han är på högsta åkerfolket. Däremot har han åkt rallycross många gånger. Det är en annan banasträckning där. Här ska vi se. Han kommer han här med svarta Volvo-skåpervallen. Före Tobbe Svärd som jagar Thomas Johansson. Det är tre stycken. Sen är det luckan ner till de övriga tre. Daniel Wall, Kvarnvingarna. Kastar på med Volvo. Tobbe Svärd precis bakom. Han jobbar nu vallen i ledningen. Det finns svarta Volvo-skåpervallen. Han kastar på den framme i ledningen med Tobbe Svärd precis bakom.